Kalastuksen on tosiaan aloittanut aivan pienenä sällinä, kun käytiin vaarin kanssa kalassa kaikki loma-ajat, mitä ikinä oli. Ja sen jälkeen on kalastanut, voisin sanoa, että poikkeuksellisen laajasti kaikkia erilaisia kalastusmuotoja. Meillä esimerkiksi viime talvi oli lähes jäätön. Ja sehän on täysin ennenkuulumatonta, että ei ole jäitä talvella. Ja se on ensimmäinen kerta mun aikana. No, jag fiskar som gav årstiden. Att är sik och är abborre och är lax, handtiden är gar och gav som inte sats på han. Det är ju vissa entyper, för det kan vara perioder att han är helt försvunnen. Kanske sitter där och väntar att han kommer tillbaka utan att växla dem och göra något annat. Och så. Och vi funderar nu på isläge och vi ska nu säga att det är 10 senaste åren så är det lite besvärliga vintrar och korta vintrar. Men å andra sidan när vi har haft längre fiske i öppet vatten. I Kvarkenområdet så tror vi att de största förändringar som vi kommer se i framtiden då till följd av klimatförändringarna är först och främst då en högre vattentemperatur som är liksom en direkt effekt av att lufttemperaturen ökar. Och sen så, alltså effekten av att lufttemperaturen blir högre, så kommer vi också se antagligen då en kortare tid av vinter, så antagligen en kortare tid av istäcke. Men också att istäcket i sig kan se annorlunda ut, att det kommer vara tunnare. Esimerkiksi virtapaikkojen kohdalla, niin jos siellä ennen oli heikkoja, niin nyt siinä ei jäätä ollenkaan. Ja virtapaikoista tulee pysyä entistä kauempana. Talvikalastuksessahan tämä ilmaston lämpeneminen kaikista parhaiten näkyy. Totta kai myös sitten kesäkalastuksessa levien ja muiden suhteen. Esimerkiksi verkkokalastajia häiritsee nämä levät hyvin paljon, jotka johtuu tietysti sitten siitä, että on kovasti lämpimämpää kuin ennen. Fisk då till exempel, och hur de kommer påverkas av de här förändringarna i temperatur. Så en ökning i temperatur, en antagligen minskning i salthalt och så kanske lite brunare vatten. Ja. Så alla de här förändringarna i miljön som vi då tänker att vi kommer se i framtiden har ju förstås ganska stora effekter på de arter som vi har i vattnet. Så antagligen så kommer vi se ganska stora förändringar i deras utbredning och deras artsammansättning. Så vilka arter som kommer finnas kommer antagligen vara annorlunda i framtiden mot vad vi ser idag. Så, men det är klart, det kan man säga på lång sikt om det var som det är extremt, men så det är en temperatur på 1 grad och 2 grader, så det är tillfälligt när en månad eller något, och det är ju inte att fisken försvinner totalt, utan han väntar till sig kommer svalare vatten. Jag kan säga att det kan påverka kustnära fiske, det kan det göra, men att nog finns det, jag tror jag hela Östersjön blir så pass varmt så att fiskan ska inte alls överhuvudtaget trivs, för det finns ju fiskarter som trivs med inte varma vattnet. Och till exempel abborren har inte så stora, åtminstone med den temperaturen som vi har nu. Det är klart om det var extremt så att det borde vara som vi borde ha vattentemperatur som att det är 30-35 grader, så värre i södern, så då kan man kanske kan hända någonting. Klimatförändringar är ju någonting som redan pågår, och vi kan liksom inte backa tillbaka bandet egentligen, utan det pågår, men det vi kan göra förstås och det vi måste göra är ju att försöka minska de effekterna, så att det inte blir ännu värre. En sak som man kan göra är ju också att se till att de här ekosystemen som vi pratar om inte är så påverkade av andra störningar, så de mänskliga effekter eller mänsklig påverkan. Och där kan man ju lägga in mycket mera resurser och ansträngningar och så för att återställa, restaurera och liksom se till att inte förstöra ännu mer. För att ju mer stressad ett ekosystem är, desto svårare har det att stå emot, eller att anpassa sig till
klimatförändringarna som pågår. Och så kan det vara så att blir det alltså som fiskare så måste man acceptera, så får man söka sig till annat vatten. Och att kanske måste gå från det där gamla då, att i så fall då att det blir på något sådant vis att vi måste anpassa oss till. Och en fiskare som sa mig en gång i världen då vi diskuterade fiske, så sa han som han har gått bort, han var gammal, sa man vet inte vad som döljer sig i havet.